Andreas Rysaklung från Candy, Sri Lanka. Och i denna videon så vet jag inte vad som händer. Om ni såg förra videon så var jag på en liten guidad tur i Tuk Tuk. Och det är jag fortfarande. Så häng med på fortsättning följer i den här videon. Så häng med vart vi nu hamnar. Vi är ju i Sri Lanka om ni inte vet det. Så häng med bara och fånga dagen med mig i Sri Lanka. Så då har man gjort lite mer av Botanic Garden och vi fortsätter väl lite vad vi ska se här. Jag vet inte. Vi mest går runt här och kollar på trädgården, träd. Det var lite allt möjligt. Med lite inte bara träd från just Sri Lanka, det är lite från olika delar av världen. Det är väldigt härligt, väldigt mysigt. Så skulle jag rekommendera om ni är Candy att ta er till Botanic Garden. Eller så kan ni ta den här turen och bara gå in på Get Your Guide. Och sen så bokar man en tuk-tuk-tur runt Candy så får man lite allt möjligt. I den här videon får ni se resten vad man får på den här guidade turen. Så ja. Så det är inte så mycket mer att säga här. Fortsättning följer helt enkelt i video på vad som händer. Då har vi köpt oss en lunch. Så ska vi försöka hitta vår lilla guide här också. Eller med vår chaufför. Så att säga, jag vet inte. Alla tuk-tuk ser likadan ut. Ingen aning vart han är. Han kanske gick hitåt. Ska vi se. No thank you. Se vart han är. Se vart han kan vara. Kanske sover någonstans. Ja. Vi får se. Inte här eller? Hej. Ja, hallå. Nu har jag hittat honom. Okay. Here you are. You are what you do. Oh. Here, yeah. Yeah, perfect. Thank you. Good night. Did you have a good rest? Yeah. Yeah. 1.5 hours of nap. Yeah. That was very nice. This is the red one, very old tree. Mm. Okay. The red sandalwood, sir, we make in special oil. If you have the rheumatic arthritis, rheumatism, the oil is very best. Okay. In our father, mother, they are using the oil. Mm. Okay. Mm. Very old tree. Yeah. In our old mama papa, they don't have a grinder. They using this one to grind the foods. Oh yeah. Okay. And this one from the coconut. Coconut shell. Okay? Hmm? Coconut shell. Malli, light ka daagana oya enamada? Eh? Ehemma kut kiyana meyaata araka karamu api. Light ka daagana. And coconut
inside. Oh yeah. And so it's also drying there. Yes. Perfect. Okay. Okay. You like spicy? Yeah, I like spicy. Okay, a little bit. Chili. And lime. Lime, yes. And so first, salt. Oh. Nice. Was very nice, very good, perfect. Så då har vi hamnat på en silkesbutik eller silkesoutlet här någonstans, ja. Som ja, de vill att man ska köpa kläder här. Kanske köpa en skjorta, kanske. Ja, varför inte. Vi får se om jag kommer ut med något. Ja, vi får se vart den här dagen leder. Förut var vi där de gjorde några skulpturer av träd. Så ja, vi får se vart den här dagen leder härnäst. Så jag tror att buddan får faktiskt avsluta denna video. Så tack för att ni har följt med. Och i nästa video så drar vi till något som heter Ella. Då får ni hänga med på en tågresa genom Sri Lanka mellan Kandy och Ella. Det ska vara den mest berömda tågresan i hela Sri Lanka. Så det får ni inte missa. Men till dess så får ha ni så bra. Så hoppas ni har gillat videon, kommentera, likea, så ses vi på ett tåg någonstans i Sri Lanka. Yes, tummen upp!
I'll go to the blue point. Yeah, it was very nice. Yeah, this place. Yeah. The traditional dancing, herbal massage, last time.